Välkomna till ett nytt alldeles färskt kungligt här från Aftonbladets studion. Jag heter Maria Bjaring och som vanligt och med stor härlig glädje säger vi god morgon. Varmt välkommen igen Alexandersson, Aftonbladets HV-expert. Och så har vi också Margareta Gottarsson och Johanna Lejon från Svensk Damtidning. Tack så mycket. Nu är det dags igen. Idag så ska vi börja vårt grannland Norge. Kung Harald och drottning Sonja har i dagarna firat hela 25 år på tronen. NRK hade gjort ett antal dokumentärer då med historier från Sonja och Haralds tid ihop. Och hör och häpna, vi fick höra dem berätta om den svåra starten på deras förhållande, Jenny. Lite överraskande. Ja, alltså de träffades 1959, men det tog 9 år efter det innan de verkligen fick varandra. Så det var en kamp. Och det var ju för att regeringen och folket inte var helt nöjda med att hon var en vanlis. Så det var ju en relation full av både drama och dilemman. Du var nästan lite wow-wow på det. Men till slut så fick de ju varandra då. Var det liksom slutet gott? Man hade ju önskat det, men tyvärr inte. De fick ju gifta sig, allt blev bra. Men då så ska barnen också komma för att säkra tronen. Och Sonja blev gravid. Men de berättade för folket och efter ett tag så förlorade hon tyvärr barnet och fick ett missfall. Det skulle även komma ett till missfall efter det. Jag såg det där, det var ju vansinnigt förfärligt hela det där. Två missfall. Men sen då så fick de ju två barn, eller hur? Precis. Efter det första missfallet då så kom ju prinsessa Märtha Louise till världen. Men det, dramat tog ju inte slut där, för hon var ju flicka då. Och då på den tiden fick inte flickor ärva tronen. Nej. Så det krävdes ett till barn. Och då fick Sonja ett missfall igen. Men sen till slut då... Det är jätteförfärligt. Ja, alltså. verkligen. Ja. Och sen föddes kronprins Håkon. Ja, men och samtidigt ska vi också komma ihåg att det här ämnet är väldigt tabubelagt att prata om. Speciellt i de här kretsarna där du måste få ett barn för att säkra tronen. Men drottning Sonja berättade ju om det här väldigt gripande i den här dokumentären. Mig vetligen så har ingen kunglighet någonsin pratat om det här ämnet tidigare. Så all heder åt henne, känner jag. Ja, men verkligen. Och hon pratade mycket om det motståndet som hon mötte under alla de här åren. Och det har varit jättetufft för henne. Och det fälls en del tårar i det här, den här norska dokumentären. Alltså, vi måste ju titta på det här nu när vi har snackat så mycket om det. Drama och tårar. Så vi rullar klippet. Varsågod. Men när halvvägs i svangerskapet, en sommarnatt på kongeskipet, får kronprinsessa Sonja kramper och blödningar. Ja, det var en förtvivlad situation, självklart. Jag syns det var helt grusomt. Men jag blev var på kongeskipet, och jag blev låret ned i båret längs skipssidan, ned i båt. Men jag husker också in till Fredrikstad sjukhus, och jag husker låg där och alla de främmande ansikten som böjde sig över mig där jag skulle liksom in i hospitalet var helt grusamt. Och min man blev nektet att vara med längre än till dörren, så där var jag helt alene. Och det syns jag var ganska tufft. Alltså man ser ju verkligen att det här är en livssorg för henne och den här musiken och de här tårarna. Då tänker man ju ganska snabbt så här, skulle drottning Silvia öppna sig på det här sättet? Alltså Sonja vågar ju vara skör. Hon vågar ju verkligen prata om sina känslor här. Jag har svårt att se drottningen göra på samma sätt. Jag tror inte att hon skulle prata om eventuella missfall just för att hon håller sånt mer privat. Verkligen. Och både hon och kungen är noga med att de är ju kung och drottning dygnet runt. Så de få stunder som de har för sig själva vill de ju hålla privat. Så jag tror inte hon skulle inte gråta på tv. Nej, okej. Okay. De här förfärliga missfallen nu är en sak i sig, men att också utstå det i offentliga ljuset och beskriva de här främmande människorna som står och stirrar över henne. All right, nu vänder vi lite på kakan och tänker oss det positiva. Vi har ju faktiskt två barn på gång här i kungahuset. Ja, hur går förberedelserna till hos prinsessorna? Ja, jag träffade faktiskt prinsessan Sofia här i förra veckan och frågade just hur hon förberedde sig inför förlossningen. Och hon avslöjade för sin stamtidning att hon håller på med gravidyoga. Hon är en yogatjej. Ja, hon är en yogi. Ja. En yogis. Ja. En vanlig och en yogis. Men hon berättade också att hon och Carl Philip har börjat inreda barnkammaren. Så det är lite spännande. Det är i och för sig vansinnigt roligt. Framförallt om man har första barnet. Det är skojigt. Och jag tänka men exakt. Och Victoria, hon förbereder sig också på klassiskt Victoria-sätt. Genom att jobba ända in i kaklet.
Men sen om vi ska gå tillbaka till det här med missfallen, så har det ju såklart funnits en oro för missfall även i det svenska kungahuset. Victoria och Daniel har ju gång på gång sagt att de håller alla tummar, och när folk har gratulerat till ökningen så har de sagt att det är så tidigt än och vi får se hur det går, men vi håller alla tummar. Så att, man kan ju fatta att man vill vara lite försiktig. Så men exakt, särskilt man är verkligen en officiell person också. Absolut. Och bli betittad hela tiden. All right, tiden flyger, hörni, vi ska ta en liten kort paus, men strax så ska vi få höra om prinsessa Madeleines smarta och sluga strategi i sociala medier. Kvinnan som knappt ger intervjuer, hon kör hårt på nätet. Vi strax tillbaka. Nej, men där är ni ju. Varmt välkomna tillbaka till Kungligt med Jenny Alexandersson härifrån Aftonbladets studio. Nu har vi också Margareta Gottarsson och Johanna Lejon från Svensk Dam. Gänget är samlat. Vi ska nu ta oss an prinsessa Madeleine. I veckan så la hon ut bilder då på sin officiella Facebook-sida med en också ganska så där lite besviken textrad om att hon delar gärna med sig av sina egna foton hellre än att bli störd av paparazzi. Så det här måste vi snacka om, Jenny. Det här är ett väldigt smart drag av prinsessa. Hon vet ju att det blir stort genomslag. Och i och med att hon lägger ut egna bilder på sina barn och det var bilder från beachen. Fantastiskt fina bilder. Och då devalverar hon ju värdet av de här paparazzi-fotografernas bilder. Vilket gör att de får mindre betalt för dem. Just jättesmart. Ja, att det inte blir lika stor efterfrågan på i buskarna liggandes bilderna. Nej, men för allt eftersom hon delar med sig av de här så blir det också mindre värt för fotografen att lägga alla de här pengarna på dyra flygresor över hela världen för att följa dem. Och det är en väldigt smart och vass strategi från Madeleines sida för att bli av med dem. Så nästan lite slut. Ja, men hon är lite slut där. Men vad tänker sig, och det här är ju inte det enda hon har gjort. Det här var ju bara ett aktuellt exempel. Men frågan är lite så här, sköter hon sina sociala medier och har liksom tänkt ut det här själv igen? Ja, men alltså, det gör hon ju absolut. Och det märker vi både på Facebook och på Instagram. Och det här är ett bevis för att hon gör precis som hon vill. Och hon gör det bra i det här fallet. Och hon är ju den i familjen som har förstått vilken kraft det är att ha kontakt med folk via sociala medier. Vad tänker du, Johanna, att det här med att det är lite smart av henne? Ja, men precis. Ja, men det är ju ett fantastiskt sätt just för henne också som person att kunna möta folket. För hon har ju sagt bland annat i Skavlan, intervjun den berömda, att hon är väldigt, väldigt blyg. Om det nu stämmer eller inte. Ja, precis. Jag vet inte. Men hur som helst så passar det ju henne väldigt bra att gå in på sociala medier, lägga ut bilder där och möta folket på det sättet istället för face to face. Men om vi liksom också tänker lite tvärtom då, för när jag såg de här, då var det liksom skitdåligt väder rent på ren svenska där jag befann mig. Det var ruggigt och kallt och mörkt. Och så lägger hon upp lite så här härliga, fina bilder när hon gettar sig på vita stränder i Maldiverna. Kan det inte också bli så tvärtom-effekten? Ja, men absolut, det skulle det ju kunna. Men å andra sidan så har ju hon aldrig, familjen har aldrig velat ge sken av att de är något annat än en jetset familj. Nej, jag tror det är så här de lever helt enkelt. Okej, är det bara Madeleine i familjen som är så här aktiv i sociala medier? Hur är de andra? Ja, det är det ju. Hon är ju den som har förstått genomslagskraften. Hon vet ju hur hon ska använda sociala medier. Men kungahuset har en hemsida, de har en Facebook-sida och de har ett Instagram-konto. Men Madeleine är väldigt personlig. För de nämnde ju ganska formella saker. Ja, de verkligen har väldigt torra texter. Och kungen, jag menar, han är ju inte så intresserad. Han använder knappt sin mobiltelefon. Han är svår att få tag på, det är ju Birgitta vittnat om till exempel. Och drottningen, nej, men det finns inte tid för henne att göra sådana saker. Men Filip är lite för blyg för det och Sofia har kanske inte riktigt tagit det steget än. Fast det känns som hon skulle kunna komma att göra det. Ja. Det med tiden kommer nog de börja, absolut, det tror jag. Men okej, då tänker man sig att de andra kanske har lite större behov av att prata med media. Och hur liksom går det där till när man ska ta sig an olika åtaganden? Ja, det kanske inte är så många som känner till det, men varje tisdag så träffas ju hela familjen förutom prinsessa Madeleine, för hon bor ju i London, på kontoret på Kungliga slottet. Och då har man då ett möte där personal på hovet presenterar alla inkommande inbjudningar, alla event och alla. Så det är lite familjemöte det där? Ja, men det är familjemöte. Hur går det till? Då sitter man och fördelar vad? Det är väldigt professionellt. Alltså, det fördelas, men det är verkligen hovet gör liksom en presentation.
Precis, de sitter där och planerar in och det är verkligen som att lägga ett pussel bland alla inkommande förfrågningar och besök och sådär. Så att det, ja. Det där blir jag väldigt nyfiken på. Det måste vi snacka mer om vid något tillfälle. Men om vi tittar då den närmaste framtiden, finns det några speciella uppdrag som är på gång? Ja, det gör det ju såklart. Om man ska ta Sofia och Carl Philip som exempel så kan faktiskt Kungligt avslöja att de har två stycken ämnen som de vill fokusera på. Och det är dels dyslexi. Mm. Det är ingen som höjer på ögonbrynen över det för att Carl Philip har varit väldigt drabbad av det. Mm. Och det är även nätmobbning. Mm. Och det här är två ämnen som man verkligen har valt med hjärtat. Mm. Därför att båda två har erfarenhet. De har drabbats av detta. De vet vad det innebär. Och då vill man stärka barn och ungdomar som råkar ut för det här. Mm. Okej. Okay. Men förresten, angående Carl Philip, jag hörde lite några färskande nyheter om att det har skett någonting med deras då, den här PR-coachen Kristina Saliba. Vad är det som hänt med det där? Ja, alltså det var en tidning som dundrade ut igår att de har brutit med Kristina Saliba. Men det är snarare så att hovet inte har förlängt det här avtalet som de har med PR-byrån. Men så vitt jag förstår så fortsätter själva samarbetet med Kristina Saliba. Och jag är ganska glad för det. För att om man tittar på Carl Philip till exempel, hur han har utvecklats de senaste åren. Hon har ju hanterat hans olika kriser, designkrisen. Mm. Drillat honom i att hålla tal. Mm. De här talen på idrottsgalan nu senast också. Fantastiskt, bröllopstalet. Mm. Ja, hon har varit jättebra för honom ju. Ja. Mm. Men det har lite med vadå, pengar att göra, relationen, hovet, byrån? Ja, jag skulle nog mer tro att det kan handla om pengar. För det här är ju såklart en utgift varje månad för en extern medarbetare kan man ju säga. Mm. Så det är klart att det är känsligt. Ja, när de har en egen. Ja, de har egen de tycker nog att de klarar den här kommunikationen själva. Mm. Men som sagt, som jag har förstått det, samarbetet fortsätter ändå. Fast i en annan form. I en annan form. Okej, det börjar bli dags att avrunda. Tack för att ni kom hit. Tack. Härligt som vanligt. Och vi ses igen nästa vecka, men när ni vill och ni har lust så är det bara att kolla på fler klipp från Kungligt med Jenny Alexandersson på Aftonbladet TV. Tack för idag.